Först reagerar jag bara på att han skiljer ut sig från mängden av människor som går stilla. Och han kommer rusande med huvudet bakåtkastat och käken fram. Ser ut som ett djur nästan. Som går till attack. Och när han börjar komma över mittgången så förstår jag ju att han är på väg mot Anna. Och sen går det oerhört fort alltihopa. Min första tanke då är att han har stått och slagit sin flickvän. Och så ser jag honom springa precis förbi mig och jag blir riktigt urförbannad och springer efter honom och ropar ta fast honom, och jag skriker det ganska högt. Så vände han sig om och tittade ungefär vem är det som ropar eller något sånt där. Ja, jag såg hans blick. Han börjar springa, tränger sig förbi en eller två personer. Tränger sig också förbi mig och min väninna neråt i rulltrappan. Jag uppfattar att han mer eller mindre släpper kniven så att den ligger i rulltrappan. Men jag hörde att det föll något. Det var en kniv. Jag tog upp den. Mm. Då tittar jag närmare på kniven och då håller jag det uppe så här. Och då märker jag att det finns blod på kniven. När du böjer mig ner över Anna och frågar hur det är. Och då säger hon jag har blivit knivhuggen. Och då ser jag det samtidigt som hon svarar att hon är knivhuggen. Var? Armarna och i magen. Jag och mannen mitt emot ropar till flickan, Filippa K-flickan där, att hon ska ringa till polisen. Och sen ropar vi igen, ring till polisen och säg att det är Anna Lind som har blivit knivhuggen. SOS 112 var inträffat. Det var väldigt kort det samtalet, det bröts. Men informationen i det var att det hade knivskurits en person på Filippa K på NK. Hon tittar, ja, hennes stora ögon, hon tittar frågande, ungefär vad är det som händer? Och vädjande kan jag också säga, gör någonting ungefär. Så säger hon, ring Bosse till mig. Och då frågar jag Anna, vilket nummer ska jag ringa på? Och sen så ger hon mig ett nummer. De piper upp oss och de säger att vi bryter det här uppdraget ni är på väg till för att ni ska åka på ett prio 1-uppdrag. Så kom det in en kille här som ville klippa sig. Väldigt uppjagad och stressad så att det kändes inte behagligt. Det kändes som det fanns en aura liksom som inte stämde. Han klev rätt så snabbt in och ställde sig liksom nästintill på fötterna på mig och det fortgår ungefär. Vart till nu? Det är väldigt mycket folk kring henne så att jag når nästan inte fram till henne. Jag har en känsla att jag pratar över huvudet på andra människor. Men jag kommer åt hennes panna och klappar henne. SOS 112 var inträffat. Fick in ett samtal på 112 där en kvinna uppskattningsvis 25-årsåldern talade om att en kvinna hade blivit knivhuggen i buken. Och behövde hjälp då. SOS-operatören brukar ligga med inledningsvis så vi liksom får en bra kontakt med den person som ringer. Sen tar vi över samtalet. Vi behöver en läkare till plan 1. Om det finns en läkare på varuhuset, var vänlig kom till plan 1. Alltså, tog han ett par steg längre in och tittade ut vid fönstret mot köket till. Och så vände han sig bara och gick neråt mot Norrlandsgatan och skyndade sig ut. Sen pratar jag med Anna igen och då säger han, du måste försäkra dig om att han faktiskt åker direkt hem till barnen. Så då ringer jag tillbaka en gång till. Och säger att Anna vill att du ska åka direkt hem till barnen. Vi går ut med anropet knappt 2 minuter efter vi svarar på det här samtalet från SOS. Och det behövs lite tid för att ta fram vad som har hänt. Område 1, 70 behöver patruller till NK, Hamngatan.
En trappa upp, där har någon person blivit knivskuren. Okända omständigheter än så länge. Knivskuren person, NK Hamngatan och patruller för detta. Kom. Och då hade vi parkerat bussen här vid Kulturhuset så att vi sprang över plattan och svarade på det anropet så att vi kan åka. I och med att vi ändå var i närheten. Ja, vi är på väg. Så kom. Tack för det, 902. Klart slut, Arna. Och vi anländer ett par minuter efter, det tar väl en 3 minuter någonting. Och så inkommer akutbilen några sekunder efter då. Så vi hoppade in i bussen och så åkte vi Hamngatan ner. Man hade gått ut med ett signalement då, att det skulle vara en gärningsman i kamouflagejacka och blodig. Det lät ju ganska enkelt signalement. Vi går upp på bottenplanet här och inväntar polis. I och med att vi som sagt, vi får ju inte gå fram. Om det finns en hotbild. Det kom lite folk och skrek åt oss att vi skulle gå upp, men vi väntade tills polisen var framme. När vi kom in på NK och mötte ambulanspersonal så sprang 3 tjejer genast och letade efter den här gärningsmannen. Så säger jag, då ringer jag väl SB då. Och då nästan suckar Anna, det är statsrådsberedningen. Det vill säga så att Göran Persson får veta det. Och då suckade nästan Anna och sa jag gör det. Så ligger den här Filippa K-butiken rakt fram. Och då ser jag att det är en folksamling. Några människor står upp, några är böjda och verkar titta ner på någonting som finns där. Ja, jag tänkte nog helsike. Fan, var min första reaktion när jag såg vem det var. 11.10, ber om förtur nu. 11.10, klipp på. Utrikesminister Anna Lindh här. Ja, det är uppfattat. Och då hade redan en nyhetsredaktion ringt och ställt den frågan eller antytt att det var utrikesministern. Då gick man ut med att det var utrikesminister Anna Lindh. Och då sa vi bara kör, nu kör, kör. Vi bedömde väl att personen var ganska allvarligt skadad. Så möts jag av en polis som kommer nerspringande och säger det. Vi fort är bråttom, vi måste ha eskort. Och jag springer ut och ropar på min kollega att han ska vända polisbilen, att vi kommer åka till Karolinska sjukhuset då. Jag åkte med ambulansen och vi fortsatte ju vården i bilen då. Hela vägen upp till akutrummet på Karolinska. Men de hade åkt i alla fall så tillbaka upp till platsen och försöka spara av dem. Och även försöka få fram uppgifter från vittnen om gärningsmannen. Hur han ser ut. Vad som har hänt. Även få reda på flyktväg. Bara det kan ju vara ett arbete, säger den här röran då, att få reda på vad han tagit vägen, hur han sprungit. Eftersom han, det har gått det här tidsaspekten som man säger då, 10-15 minuter. Och gärningsmannen har ju 99% lämnat området kan man ju säga. Men förutsättningslöst så bara så lagar jag upp sökande på 360 grader, det ser alla kvarter runt omkring. Vi vet väldigt lite egentligen. Vi har ett par signalementsuppgifter på honom, cirka 180 lång. Kamouflagefärdig jacka, det är vad vi har i det här läget. Jag fick ju ett signalement här och bland annat om en kamouflagejacka då, som sen visade sig vara fel. Ja, det var en uppgift som kom i början och som jag fick med mig då, som jag använde då första 40 minuterna när vi pratade om signalementsuppgifter. Kamouflagejackan är väldigt tydlig när man kommer på gatan och går. Så kanske man blir lite fått ett tunnelseende just mot bara kamouflagejacka. På så kanske jag missat en annan detalj. Det var ju mina 3 kollegor som letade efter det här signalementet. Kamouflage, jacka och blodig. Och hör man det så låter det ganska självmarkerande. Det låter som det skulle vara en lätt person att hitta. Och de letade febrilt, men sen visade sig att så var det ju inte. Ja, det var ungefär här som jag plockade honom, eller tog honom. Jag stannade till och han frågade om han kunde åka med till Tullingen. Så jag visste, varsågod. Vad vet du om hennes skador? Jag har bara den första uppgiften att hon var knivskuren i armen. Jag fick den vidimerad av insatscheferna och när jag kommer hit till plats så är det fortfarande den uppgift som gäller. Fast tror du hade blivit en annan attack i eran insats om hon hade framgått att hur allvarlig skadad den var? Givetvis hade vi större insats från vår sida också. Det utgår jag från, för då hade det kanske fått mer styrkor att tillgå från början. Initialt var vi inte mer än kanske 6-7 radiobilar som arbetade. Vad fick du för intryck av skadornas allvar av det här samtalet? Det kan inte bli mer allvarligt än det. Knivskuren i buken, då får man alla resurser man ska ha.
svängde vi in här i Kungsträdgårdsgatan här. Och det var här man kunde se polisbilarna utanför Enkored. Och det var här ungefär som jag började berätta för honom att Anna-Linda hade blivit mördad liksom. Nej, han sa faktiskt ingenting och sådär. Och så fortsätter vi vidare. För varje timme som gick så var det ju ytterligare vittnen som kom. Det var det. Och det, vad det beror på att de inte hörde av sig från början, det var att de kanske inte visste vad som hade hänt egentligen. Man kanske inte förstod allvarligt det var, eller man kanske var chockad. Ja, men jag har ju för mig att mördare, de ska vara på ett konstigt sätt liksom. De ska vara så här, jag vet inte, lite sjuka och kanske stressade och så där. De ska ju vara nervösa och titta runt omkring och bete sig väldigt märkligt. Men han betedde sig som vilken vem som helst. Det var helt lugn och bara satte sig i bilen. Det visade sig att när vi då började säkra upp skospåren i det området vi jobbade, det var så otroligt mycket att jag aldrig sett maken. Jag tror alla mönster i Sverige var representerade på 10 kvadratmeters yta. Ja, jag tittade i containrar, bakom byggplank, trappuppgångar, samtliga papperskorgar som man passerar. Och tänkte jag går in och söker igenom det här också. Och ja, jag hittade ingenting förrän jag började närma mig utgången på Regeringsgatan där vid en ljusgård, så såg jag någonting blått i en papperskorg som inte hörde hemma där, tyckte jag. Jag lyfte upp, såg att det var en keps. Vi satt oss helt enkelt utanför operationssalen och fick det uppgift bland annat att fortlöpande ge polisledningen information om hur hennes status var helt enkelt. Det, alltså, det är alldeles speciellt i sådana här fall, det är mediatrycket som blir så otroligt stort ganska omgående. Och det är, jag ska inte säga det påverkar insatsen, men det blir ett ganska uppjagat läge. Sen när vi kom till Tullingen då sa han, ja, men kan jag gå och hämta pengar? Ja, men jag sa, så här fungerar det inte, då får jag följa med liksom. Och jag följde med honom och så kom vi upp hem till honom då. Och så stannade jag utanför ytterdörren då. Det var en kvinna som hade hittat kniven där och lämnat över den till personal på NK. Och de hade lagt den i ett kuvert. Och gett den till oss sen, platsen. Ungefär vid sextiden så har jag tagit ställning till, handlar det här om någonting som är fara för rikets säkerhet? Nu hade jag svårt att se den kopplingen, så att vi tog inga mer åtgärder med att vi övervägde just den frågan. Han hade en väska med sig när han kom ut ur lägenheten. Och jag vet inte om han har gjort något mer än så, men för det såg jag inte. För det var en korridor som han gick in och så var han borta. Då såg jag, men hans pappa var kvar vid dörren, så jag, fast han pratade ingenting. Vi bara satt tyst. Och så satte vi oss i bilen och så åkte vi upp på E4. Så kom vi ner till Hovsjö. Så jag tog betalt för resten av resan och släppte av honom där. Och åkte vidare tillbaka till stan. Jag vet hur palmutredningen bara snurrade i huvudet hela tiden. Jag checkade av, vad hade man synpunkter på då? Är det någonting vi har missat här? Men det var alltid från det här rikslarmet. Hade vi spärrat av brottsplatsen ordentligt? Så att det är mycket sånt som snurrade runt i huvudet. Då. Att allt kommer vridas och vändas och allt kommer gå sig igenom, alla beslut, allt ni har sagt, allt ni har gjort. Och det var väl också lite där jag kände när jag stod där uppe att det här kommer inte bli lätt. De opererar henne fortfarande och det är svårt att säga hur lång tid det här kan ta. Vilka skador har hon? Hon har som ni kanske redan känner till en stickskada i buken. Där det finns blödningar och skador på levern. Vi kan inte gå in mer i detaljer med skadan. Blödningar och skador i levern. Fiaskot i utredningen om mordet på Olof Palme ligger som en våt filt över den svenska polisen. Särskilt de misstag som gjordes minuterna närmast efter mordet. Minuterna efter nästa ministermord, då sprids ett felaktigt signalement som kommer att gälla i ett par timmar. Och polispådraget hade blivit större om man vetat hur allvarligt skadad Anna-Lind var, säger insatschefen. Gärningsmannen finns i city i en halvtimme efter attacken innan en taxi plockar upp honom. Hade han kunnat gripas redan samma dag? Om det kan man bara spekulera. Men utan de här misstagen hade chansen helt klart varit större. SOS 112 var inträffat. Det tar 6 minuter från första 112-samtal till anrop i polisradion. Och ytterligare 4 minuter innan polis och akutpersonal är framme hos Anna-Lind.
Ja, jag tycker personligen att det är väldigt lång tid. SOS Alarm ringer vidare till polisen först 2,5 minuter efter det första korta 112-samtalet från NK. Varför inte polisen med samma när ni kunde larma ambulans med samma? Vi tar det i den ordningen att ambulansen går först och sen så meddelar vi polisen att det är 2,5 minuter. Ja, det är den belastning. Vi har en sån belastning i vissa tillfällen på dygnet så att det tar så lång tid. Men SOS har ändå tid att leta fram och ringa upp Filippa K-butiken. Sen tar det 1 minut och 20 sekunder innan polisen svarar. Varför? För att direktlinjen från SOS Alarm inte är prioriterad hos polisen. Olyckligt i det här fallet är att SOS-operatören ringer över så att säga, internt till oss istället för att 112-samtalet kopplas vidare. Att polisen har prioriterat inkommande linjer från SOS Alarm, det har vi inte känt till tidigare. Polisens ledningscentral och SOS Alarm är inte helt samtrimmade. Utan det här missförståndet hade polisen kunnat anropa patrullerna minst 2 minuter tidigare. SOS Alarm säger sig ha levt i tron att alla deras linjer till polisen har högsta prioritet. Vad säger de om att du inte har blivit informerad om den saken? Jag känner ju till idag så att... Men tidigare? Ja, det kan jag ju inte kommentera. Sjukvårdspersonalen förlorade dessutom 1 minut för att de inte får veta att gärningsmannen lämnat platsen. Det vet man både på SOS Alarm och polisens ledningscentral tack vare de 112-samtal som kommer in. Men det når aldrig ut. Kan det kännas frustrerande någon gång att man vet att det ligger någon svårt skadad och det går inte att gå fram? Ja, det är klart att det kan göra det. Självklart. Den alltför begränsade avspärrningen på brottsplatsen kritiserades hårt efter palmutredningen. Skulle det upprepa sig? Avspärrningsåtgärderna var kanske inte helt fullgoda. Utan att det är saker som vi får ta upp återigen med avspärrningarna och att man håller rent innanför avspärrningen. Ja, det var ju också problem till en början för att i och med att vi fick motsidiga uppgifter om var kniven hade hittats så visste jag först inte riktigt vad vi skulle spärra av. Jag fick uppgifter om att kniven skulle hittas i trappan och sen fick vi uppgifter om att nej, kniven hade inte hittats där utan den hade hittats på annan plats. Och det gjorde väl också att avspärrningarna kanske inte riktigt blev som teknikerna hade önskat. 5 misstag. Ska man blunda för dem nu när man har facit? Skulle man göra det om utredningen hade gått snett? Antagligen inte. Men det var annat som tvärtom sköttes över förväntan. Det var ju ett vittne som hittade den i rulltrappan och tog den i någon form av pincettgrepp. Åkte ner i rulltrappan och hamnade i en disk med silkespapper där kniven lindades in. Och vad vi har fått fram så har man inte öppnat kniven någon mer, så det är bara den här kvinnan som ska ha hållit i kniven. Och det är också med facit i hand otroligt professionellt. Varför det blev så, det vet vi ju inte. Kniven var blodig, det kanske är en förklaring till att man håller den som man gör. Jag tror sammanlagt så är det 7 stycken personer som har handhaft den här kniven utan att röra själva kniven. Och det var inte bara kniven. Många av vittnena hade beskrivit en mörk keps. Och det stämde ju väldigt bra in på den här mörkblåa kepsen vi hittade i papperskorgen. Nej, alltså det är ju som att vinna på lotteri, kan man säga. Vi hade ju tur att inte någon hittade den och behöll den själv. Jag menar, den var ju ganska ny här, och den här kepsen, så att ja, ibland ska man ha tur. Under arbetet på brottsplatsen kommer kriminalteknikerna att tänka på att Anna Linds kläder måste räddas innan de kastas på sjukhuset. Det tar nog någon timme innan vi får tag på den läkare som tar emot Anna Lind och kommer in på sjukhuset. Hon har tagit hand om kläderna och stoppat det med en papperskasse. För redan efter något dygn så är det ingen som vet var den kassan med det och det föremålen har tagit vägen på sjukhuset. Ja, han ringde mig 00:30 på natten och ville att jag plockar upp honom i Tullinge centrum. Hans mamma och pappa har slängt ut honom, säger han. Jag tog hem honom till Solna. Vi tar en öl och han snackar om hur dåligt han mår och att han tar en massa mediciner. Sen fick han sova på soffan. Spaningsledningen inrättar sig tidigt på morgonen den 11 september. När dag 2 har man bestämt att ledningen ska ligga på länskriminalpolisens våldssektion. Och då organiserade vi det på det sättet att vi hade ett ledningsrum där ett antal poliser, spaningsledningen, ingick, där någon person från säkerhetspolisen ingick och där 2 stycken åklagare ingick. Till det här rummet på Kungsholmsgatan i Stockholm ska beställas upp många pizzor och drickas mycket kaffe och jobbas 18 timmar om dygnet de närmaste 3 veckorna. Kärnan i spaningsledningen är spaningschefen Christer Nilsson och under honom Schönhoff, Boja och Oswald. Det är med stor sorg som jag har tagit emot beskedet att Sveriges utrikesminister Anna Lind 05.29 denna morgon har avlidit av de skador hon fick i gårdagens attentat.
hela svenska polisens ära stod ju på spel på något sätt. Men man kände allvaret och kände sorgen helt enkelt, att en tvåbarnsmamma hade avlidit. Men ändå så försöker man ju se, och det tror jag de flesta gjorde här också, se att det här var ett mord, vilket som helst, om du förstår vad jag menar. Och att vi skulle jobba enligt de principer som vi jobbar efter i vanliga fall. Första var ju viktiga vittnesmål som sa att han såg både psykiskt sjuk ut, tror jag, och som en uteliggare och lite märkt i ansiktet och så vidare. Utav gärningsmannen så fick jag nog en spontan känsla av att det var en stundens ingivelse, att det inte var planerat. Vi trodde inte att det var ett professionellt utfört attentat mot henne, utan att det var en amatör. Vi tog in ett ganska stort antal personer på förhör och höll alibi förhör, som man säger. Det gav ju ingenting egentligen. Han väckte mig tidigt och tjatade om att jag skulle raka håret på honom. Till slut så går jag upp och klipper honom i trimmen. Och på kvällen så vill han inte gå med på basketmatchen. Han ber att få sova över en natt till. Ja, vi ville egentligen inte, men låter honom stanna en natt till. Kan ett mord begås i Stockholm City idag utan att gärningsmannen fångas i någon kamera? Spaningsledningen begär in hundratals timmar film från gallerior, butiker och tunnelbanan. Filmerna från plan 2 på NK räddas strax innan de är på väg att spelas över. Då såg vi den här personen som stämde bra med flera signalement. Vi åkte dit själva när efterstängningen strax och klockade tiden då, så att det var möjligt att med den tidsangivelsen med kamerorna att gå ner på plan 1 och utföra handlingen. Och då såg vi att det fanns tid till det. Fredagen eller lördagen visar man bilder på NK-mannen för ett vittne på NK som säger att hon är 100% säker på att det är personen som knivhögg henne. Sen man ser på den här NK-filmen så syns det ju kepsen väldigt dåligt, och det syns dåligt vad det står på kepsen. Därför har vi givetvis gjort prov och gått med olika kepsar och ser hur samma kamera slår ut. Och det visar sig när vi har gått med likadan keps innan vi visste att det var rätt här, att det slog ut på detta sätt på film. Ett sannolikt mordvapen. Kanske gärningsmannen på bild. En högintressant keps. På eftermiddagen hör frisören av sig från sin salong, 30 meter från papperskorgen där kepsen hittas. Signalementet han ger är ett av de skarpaste hittills. Han var klädd i någon tjockare tröja, någonting under med stor sannolikhet, för att det kändes lite plufsigt här, påpälsat och grå smutsvitt ungefär sådär. Inte ren grå färg heller. Och sen hade han väl någon form av chinosbyxor eller ja, det är senaps, beigegröna någonstans där. Problematiken med kniven, det är ju det att den är ju helt blodig. Bladet har ju helt, i hela sin fulla längd och trängt in. Det är kroppsfetter. Molafrost. Molafrost, rött plaskat. Och nu efter obduktionen så vet jag hur kniven har gått in. Den är med ryggen uppåt. Att tekniken kom in till ledningsrummet och så säger han, nu måste ni i spaningsledningen besluta om, ska vi ta fingeravtryck eller ska vi ta DNA på den här kniven? Ja, så naturliga frågan, går det inte att göra båda? Nej, det går inte. Att undersöka fingeravtryck förstör möjligheten att ta DNA och vice versa. Därför måste man välja varsin sida av knivskaftet för respektive undersökning. Men hur väljer man rätt? Vi, utifrån de vittnesuppgifterna vi hade, att den här misstänkte NK-mannen, som han då kallades för, han hade haft den i höger hand. Då kommer vi fram till att då spelar det ju ingen roll om jag sticker eller hugger. Så kommer fingeravtrycken att vara avsatta på vänster sida av knivskaftet. Det var Anna Linds blod på kniven, så det rådde ingen tvekan om att det var mordvapnet. Men nu tog man risken att förstöra det viktigaste spår man hade genom att anta att mördaren höll kniven i högerhanden. I polishuset på Kungsholmen i Stockholm dignar tipsmottagningen av alla som hör av sig. Några försvinner på vägen. Hon är välfriserad, har svart hår och fin hår. Så här. Men har du läst det också? Ja. Men alltså, och hon är så nära så att hade hon bara satt fram foten så hade hon stupat. Och står alldeles i gärningsmannens flyktväg och ropar, ta fast honom eller något liknande. Den kvinnan, det vittnet, har vi inte kommit i kontakt med, och det vill vi alltså göra. Det är vi mycket angelägna om. Då ringer jag till polisen och talar om vem jag är och att jag har lämnat vittnesmål 2 gånger. Och jag har lämnat telefonnummer 2 gånger vid 2 olika tillfällen. Men det ska dröja ytterligare 5 dagar innan Ann-Katrin kallas till förhör ännu en gång. Och då är en misstänkt redan gripen.
I spaningsrummet våndas man över hur NK-bilderna ska användas. Gå ut med dem och riskera att vittnena påverkas, eller inte. Man är inte ens säker på om det är gärningsmannen man ser. Ett vittne här nu som har sett bilderna tidigare på platsen de togs fram, som ska titta på bilderna, som säger att det inte har sagt tidigare att det är inte den mannen på film. Okay. De signalement som kom fram nu så har ju inte stärkt att det är den mannen. Men det som talar för den här bilden, det är ju den påträffade kepsen. Ja visst, det finns förord, men jag säger just de nya signalementen så är det ju andra. Sedan rocker. Bestämde vi oss för att skicka ut den här bilden på NK-mannen i akut info, så det är kriminalunderrättelsetjänsten skickade ut det internt till alla poliser i Sverige om man skulle känna igen den här mannen. NK-bilderna skickas ut i polisorganisationen den 12 september. Nästa dag är de i tidningarna. Det är ju två saker när man skickar ut det. Om man nu inte är helt överraskad att det kan läcka ut, så får man ta den risken i förhållande till att man vill ha in tips på själva gärningsmannen. Så att det är väl en bedömning också. Samtidigt är det ju väldigt tråkigt för utredningen att man inte kan skicka ut något internt och sen få tillbaka bra tips istället för att det läcker ut. Så klart man blir besviken. Vi hade ju inte trott att det skulle ske så snabbt som det gjorde. Det var ju förvånande. De bilder som har presenterats av vissa media idag är polisens bilder. Vi är mycket angelägna att komma i kontakt med den person som förekommer på de bilderna. Eller någon som känner den personen. Vi hade ju inte hunnit höra alla personer som befann sig på NK när de här bilderna publicerades. Så att om vi hade lekt med tanken här att vi inte hade haft den här överväldigande tekniska bevisningen som vi fick, så hade ju den här publiceringen förstört otroligt mycket. Det råder faktiskt för undersökningssekretess på den här. Ja, vi kommenterar ju inte vad vittnena säger i sina frågor. Eller är det precis lika igår? Vad det är för blodspår, det vill jag inte kommentera. Jag går inte in på vilket förhållningssätt. Och vad de har sagt, det kan jag tyvärr inte berätta. Det vill jag inte kommentera. Det säger inte. Alltså. Jag kommenterar inte vad vi gör under utredning. Nej, jag vill inte kommentera det. Anna Bågnade ju faktiskt av media människor, och då satte vi ut en tid för en presskonferens, och det hjälpte ju lite grann, men inte särskilt mycket. Och vid den presskonferensen så släppte vi ur oss att vi dagligen skulle hålla presskonferenser vid samma tidpunkt. Jag blev väldigt förvånad på den första presskonferensen när polisen och åklagarna sa att de skulle arbeta med stor öppenhet. Min egen erfarenhet är ju att öppenhet och förundersökningssekretess sällan går hand i hand. Så fick man bilderna på näthinnan om hur det ser ut när Hansson med satt och höll presskonferenser där, för det var ungefär lika stort uppbord av massmedia. Samma klädsel, samma lokal, samma frågor, nästan samma journalister även idag, även om det har gått så lång tid. Det var ju väldigt obehagligt, tyckte jag. Man liksom ekade Palmeutredningen över de här presskonferenserna, och de tog ju sen slut också, vilket till min glädje faktiskt. Ja, alltså jag hade ju önskat att de hade varit mer öppna, men med tanke på att de hade ett jobb att göra så rent polisiärt så var det ju naturligtvis den bästa vägen de valde. Alltså. För oss kanske det var lite trist, för då blev det ju väldigt mycket läckor från olika poliser som kommer dominera. Det är nog det mest besvärliga av delen av hela utredningen. Det är just att möta media och ha någonting att berätta om, men samtidigt inte säga någonting som kan förstöra utredningen. Och till slut så har man ju ingenting mer att säga. Det är utredningssekretess på allting. Efter publiceringen av NK-bilderna öppnas namnluckorna i tipsfloden. Telefonerna gick varma, växeln blev nere in och växeln vidare. Vi får samtalen till oss då. Så det slutade med att det rummet som fanns där inne, som vi har 8 platser i, var ju 8 besatta. Sen så upprättar man ytterligare ett likadant rum som också då med lika många befattningshavare i då. Men det är inte tack vare NK-bilderna som tipsmottagningen den 14 september får in ett anonymt tips som går ut på. Det är att gärningsmannen ska heta Mikael och han ska bo, eller har bott för 3 år sedan på Grundalsvägen i Hovsjö i Södertälje. Det var det första tips som vi fick in. Och dessutom framkom det då att Mikael då ska ha ett jugoslaviskt ursprung. En Mikael i Hovsjö, det är inte mycket att gå på. Håkan Johansson får ansvar för tipset om det skulle dyka upp fler om samma person. Den 15 fick vi in ytterligare ett tips, att då en namngiven källa som kontaktade oss,
att gärningsmannen skulle heta Micke, bo i Hovsjö, men att han hade flyttat till Tullinge. Och den här personen då skulle förete någon form av psykisk sjukdom. Och den här källan berättar vidare att mamman ska ha varit väldigt ledsen för att hennes son eventuellt då kan ha medverkat i det här överfallet på Anna Lind. Den 15:e kommer också in flera tips om en annan person som skulle komma att kallas 35-åringen. De tipsen byggde ju på bilden, alltså den publicerade bilden. Att man kände igen honom och namngav honom som en kille som kom från Jönköping, Jönköpingstrakten. Och han var ju namngiven, så det var ju inget svårt för oss att jobba kring hans person då. Så kom det fram personer som jobbade på psyken och häkten och sa att det är väldigt lik en person som de har haft tidigare. Ja, det tunga var ju att han var utpekad av flera personer, att det var han. De beskrev hans gångstil, att det stämde med NK-mannen. De var övertygade om att han var kapabel att kunna göra en sån här sak. Men 35-åringen saknar fast adress och polisen letar förgäves efter honom. Samtidigt på Statens kriminaltekniska laboratorium i Linköping, SKL, jobbar man dygnet runt. Det vi såg ganska snabbt var ju en DNA-profil då, på kepsen, på flera punkter på kepsen. Och det var ju då en möjlighet att det faktiskt var gärningsmannens DNA som sågs där. Och på knivskaftets ena sida ser man spår av DNA. Man valde alltså att undersöka rätt sida. Men mängden DNA är så liten att SKL inte har tillräckligt säkra metoder att analysera den. Det enda vi gjorde sen var ju då att vi beslutade att de här proverna, vi har tagit två prover, ett från främre delen av högersidan och ett från bakre delen av högersidan. Att vi skickar de två toppsproverna till FSS i England då. Han ringer mig på måndagen den 15:e och säger att de slängt ut honom från psyket i Huddinge. Jag hämtar upp honom och vi åker hem till mig sen. Han vill sova över och jag sa okej till det. Dagen efter tipsen om 35-åringen är det fotbollsderby mellan Hammarby och Djurgården på Råsunda stadion i Stockholm. Då hade det ju kommit ut ett namn på den här personen. Då visste jag att den personen var en Djurgårdsfan som brukar hänga runt här. Det kände vi ju till att han då skulle vara, om inte jag minns fel, Djurgårdsfan. Och det skulle vara en match med Djurgården den här kvällen. Vi hade ju bevakning där ute. Och så kom det springa en reporter från Expressen. Och ett gäng från Expressen som samlades, ett antal reporter och fotografer. Och då fick jag en känsla av att de har fått något tips och det kändes som att nu är det någonting på gång att hända. Jag minns inte 100% om det var Expressen eller Aftonbladet idag som kom med tipset. Då har de tagit in någon i bussen. Det var någon Expressen-fotograf som gick omkring där och han var väldigt upprättad. Så jag fattade att han hade tagit någon bild. Det kändes liksom något som, ja, det var något som hade hänt. Alltså. Var det en Expressen-medarbetare som tipsade polisen om att 35-åringen fanns på Råsunda? Tyvärr kan jag inte kommentera den typen av uppgifter, för att allt som har med våra eventuella källor och vårt nyhetsarbete kan jag inte säga någonting om. Personen som införde ikväll är inte helt olik de bilder som har varit ute i media tidigare. Men det är för tidigt att dra några som helst slutsatser med utgångspunkt från det vi vet nu. Vi har fortfarande minst 5 högaktuella personer som vi ska kontrollera. Ingen av de 5 är Micke i Tullinge. Han är ännu inte identifierad av tipsmottagarna. Och sen kom det ytterligare ett tips som kom från en väldigt nära person som knöt samman de här till varandra. Så det jag gjorde då vid det tillfället, det var ju att när jag fick tillgång till en pärm där man hade samlat de här och fann det här andra tipset, så att de här hörde ihop. Nej, men det är obehagligt. Han är uppe på natten och står och tittar på mig och min pojkvän när vi sover. Fast jag låtsas sova. Och nästa dag, då går min pojkvän iväg. Och då är jag tvungen att vara ensam med honom i lägenheten. Jag kommer hem och försöker få honom att åka därifrån. Han har alltid varit en schysst kille, men nu i ena stunden skrattar han och nästa är han aggressiv. Jag har aldrig sett han som förut. Då åker jag och hämtar hans mamma i Tullinge. Och när mamman kommer, då blir han hotfull och bara skriker. Och det håller på i 3 timmar. Till slut så lämnar vi honom där i lägenheten och sen på kvällen, då går vi till Solna polisen. Vi börjar misstänka att han har något med mordet på Anna Lind att göra. Vi säger det till Solna polisen, både på station och till poliserna som är med och hämtar honom från lägenheten. Men de säger att mördaren redan har gripits. 2 poliser från Solna går upp i lägenheten och hämtar mannen. Solna-stationen har först slagit i brottsregistret och ser att han varit våldsam tidigare. Att han knivhuggit sin pappa, allvarligt. Därför har de begärt förstärkning, men mannen följer med utan problem. De skjutsar honom till Sankt Görans psykakut och lämnar honom där. Tipset att han kan vara Anna Linds mördare vidarebefordras aldrig. Vi vill vädja till allmänheten att komma in med fler tips. Vi har sett en kraftig nedgång och vi vill ha in fler tips.
Både kring bilderna som jag gått ut med, men också andra uppslag. Tycker du att det budskapet gick fram till Solna polisen? Ja, de gjorde uppenbarligen inte den kopplingen vid det tillfället. Det var ju olyckligt såklart. Men man måste komma ihåg att en utryckningspatrull under sitt pass har ungefär den typen av uppdrag ett par tre gånger. Den 17 september, när media fylls till bristningsgränsen av 35-åringen, får spaningsledningen veta att det DNA man funnit i kepsen inte överensstämmer med 35-åringens. Så antingen är det fel keps eller fel man. Men det finns fortfarande en liten sannolikhet att 35-åringen lånat kepsen från någon annan utan att själv ge ifrån sig DNA. Därför kan spaningsledningen ännu inte avskriva honom helt. Samma dag kontaktas tipsmottagningen av en person som berättar att en Mijailo Mijailovic bott hos en kompis och hans flickvän i 2 dagar och att paret misstänker att han kan vara mördaren. Och den kunde vi direkt koppla ihop med identiteten som vi hade fått fram på Grundalsvägen genom historikfrågor helt enkelt. Det handlar om polisiär inre spaning kan man säga. Mijailovic är fortfarande bara en bubblare hos tipsmottagningen. Spaningsledningen, en trappa ner, vet fortfarande inget om honom. I media vänds varenda sten i 35-åringens liv. Han är en väldigt smart, begåvad, intelligent man. Fast han har en helt annan sida, den mörka sidan som man inte ens trodde om honom fanns. Men på tipsmottagningen känns Mijailovic allt hetare. Ja, när vi hade gjort hela vår sammanställning, då insåg vi att det här är en mycket het kandidat som vi har fått fram. Det var många av oss som trodde att det här är gärningsmannen som vi har lyckats identifiera. I Kronobergshäktet sitter 35-åringen och tycker att det hela är absurt. Han förnekar varje form av delaktighet i det här. Och väntar nu för honom? Ja, väntan. Mm. I spaningsledningen känner sig fler allt mer skeptiska till att 35-åringen skulle vara mördaren. Nästa dag får de en ny kandidat, Mijailovic. Så presenterar vi det här materialet för hela spaningsledningen. När vi fick ner det här så kändes det ju mycket intressant. Det var mycket som stämde. Den här personen skulle ha eldat kläder. Han skulle ha klippt sig. Det fanns uppgifter som sa att någon av hans anhöriga, att han hade erkänt brottet för någon av sina anhöriga och så vidare. Och överstämde ju också med den bild vi hade skapat oss utav en tänkbar gärningsman här. Så att det kändes som att vi låg rätt när det gällde Mijailovic. Men åklagaren bestämmer sig ändå för att försöka hålla kvar 35-åringen och begär honom häktad. Säger tingsrätten ja får han sitta en vecka till. Det finns risk för att han genom att undanröja bevis eller på annat sätt försvårar sakens utredning. Det finns också risk för att han avviker eller på annat sätt undandrar sig lagföring eller straff. Och med hänsyn härtill och till att det är av synnerlig vikt att han tas i förvar i avvaktan på ytterligare utredning om brottet förklaras den misstänkte häktad. Kände du ett tryck vid den här tiden att visa resultat? Betyder det någonting? Nej, det som jag kände ett tryck var att eftersom misstanken endast var så låg som skälig misstanke så måste man hitta någonting, annars så skulle man släppa honom fri. Va? Och det ville jag så fort som möjligt få bekräftat, antingen det ena eller det andra. Antingen någonting som stärkte misstanken eller något som försvagade misstanken. Spaningsledningen och åklagarna fattar ett medvetet beslut och behandlar Mijailovic annorlunda. Ribban sattes lågt för tvångsåtgärder mot 35-åringen. Den höjs avsevärt för Mijailovic. Ja, skälet till att vi inte tog in honom var ju just att vi hade sett hur 35-åringens liv hade vänts ut och in i kvällspressen. Och vi var tvungna att ta med i beaktande att detta kunde ske med flera människor. Så vi blev väldigt försiktiga med vilka tvångsåtgärder vi vidtog. När ni grep honom så vill ni ha på sannolika skäl, inte bara skäliga. Ja, det stämmer. Nu sätter spaningsledningen in stora resurser på Mijailovic. Vi började med fysisk spaning mot hans adress. Vi undersökte hans umgängeskrets, förhörde personer på psykmottagningar och så vidare. Vi höll ju den här lägenheten dygnet runt från den 19. Man sov nästan aldrig. Man var ute på balkongen, man kedjerökte, man bad. Man var emellanåt i fysisk konfrontation med varandra. Och ingen lämnade lägenheten under de här dygnen förutom fadern som var ute och handlade lite grann för varor som pizza och cigaretter och den här typen av varor.
Det dröjde ett tag innan vi såg Mihajlovic själv. Så han dök upp efter dygn ungefär, synligt. Bland annat så gick de ut otroligt många gånger på balkongen och gjorde korstecknet, till exempel. Alltså. Men som sagt, det är den totala bilden som gav att det något som inte stod rätt till. Fick ni ett intryck av att familjen visste vad som hade hänt? Ja, intrycket gav det. Det var ju vår tolkning utan att naturligtvis veta att det var så. Men vi trodde att det var så. Medan Mihajlovic väljer att isolera sig i Tullinge vid 35-åringen allt annat än hållas inlåst i Kronobergshäktet. Jag försöker tänka klart och logiskt. Väldigt dåliga, så här, förutom de psykiska pressen, väldigt dåliga fysiska omständigheter. Ingen ventilation, svårt att sova. Ständigt iakttagen av personalen där. Vad hade hänt om Mihajlovic hade lämnat lägenheten? Ja, i det läget så hade vi inga andra direktiv än att vi skulle så att säga hålla kontroll på Mihajlovic, och då hade man ju spanat vidare på honom ur de förutsättningar som fanns då. Ni var också ute efter DNA för att kunna koppla det till exempel kepsen när ni hade DNA. Hur har ni gjort då? Ja, det kan vara från ett glas till exempel, ett riksglas, det kan ju vara från bestick, det kan vara från cigarett och den typen av spår. Men han gick inte ut och dagarna gick, och vi diskuterade alternativa möjligheter att komma över en DNA-profil som vi kunde jämföra med kepsen. Ja, just att vända oss till PKU-registret. Nya uppgifter om Anna Lindh-utredningen. Blodprov från miljonregister hjälpte mordspanarna säkra 24-åringens DNA. Olagligt, säger Socialstyrelsen. Det var nödvändigt. Det var det enda sätt vi kunde komma över en DNA, ett DNA-spår som kunde jämföras med det som fanns på kepsen. Några ytterligare diskussioner kring det hade vi inte. Ja, man kan beskriva det som nödvändigt eftersom han valde att inte gripa Mihajlovic och ta blodprovet direkt på honom själv istället. Ja, det var tisdagen den 23 september som vi fick en hemställan från länskriminalen i Stockholm att man hade då en misstänkt person på sannolika skäl som skulle gripas någon gång under den närmaste tidsperioden. Och då gick vi igång med förberedelser tillsammans med länskriminalens spanare då, på en adress som vi senare gjorde tillslag på. Nu väntade alla på resultatet från SKL. Skulle PKU-provet matcha DNA från kepsen? Det kom ju in då under en dag och sen jobbas vi väldigt intensivt med det här. Kanske kvällen och natten till och med. Och sen är det ju klart dagen är på här då. Så då ringde ni till spaningsledningen? Och när telefonen ringde i rummet, den ringde oavbrutet, men det var en särskild linje från SKL, så tystnade allihopa och Christer Nilsson lyfte luren och jag kan säga det, man hade hört en knappnål falla i det rummet som annars var väldigt livligt. Beskedet i andra änden av luren är positivt. Och innan han lagt på luren ger åklagaren order om att insatsstyrkan ska slå till mot Mihajlovics lägenhet. Polis! Stå still! Visa händerna! Det här handlar om sekunder, annars så har vi missat den här överrumplingseffekten. Vi hade folk på balkongen i fastigheten, dels för att se och dels för att eftersträva att ta sig in den vägen om vi mötte på hinder dörrvägen. Och det visade sig också att när mitt folk kom in så var han också överraskad och överrumplad. Gjorde inget motstånd, vi tog inga åtgärder för att skada sig själv eller någon annan. Medan insatsstyrkan griper Mihajlovic kommer ytterligare bekräftelse. Labbet i Storbritannien ringer och säger att DNA på knivskaftet också matchar blodprovet från PKU-registret. Vi har arbetat med flera parallella spår och alternativa gärningsmän. Och det har lett fram till det som nu Agneta Blidberg ska informera om. Tack så mycket. Den person som i fredags blev häktad som påskälig misstänkt om mordet på utrikesminister Anna Lindh på NK den 10 september har idag släppts. Det föreligger inte längre någon misstanke beträffande denna personen. Samtidigt så vill jag meddela att en annan person är i förmiddags gripen och anhållen på sannolika skäl misstänkt för nämnda mord. Nu börjar en lång period av förnekande. Spanarna vet att man gripit rätt man. Men nekandet gör ändå någon slags nytta då de sporras att söka nya spår som binder Mihajlovic vid brottet. Nekandet fortsätter i förhör efter förhör.
Det hjälper inte att hans mamma vittnar om att han erkänt för henne. Men den 6 januari 2004, efter 4,5 månad, begär Mijailovic själv att bli hörd. Ett beslut har mognat fram. När du är framme hos Anna Lind, ja. Vad gör du med den? Nej, jag vet inte. Jag siktar inte på något speciellt ställe, utan jag vet inte. Jag sköt själv bara, jag vet. Sticker du, hugger du med kniven? Ja, jag tror jag sticker. Fler gånger än en? Ja, fler gånger än en. Men jag vet inte hur många gånger. Var någonstans sticker du henne? Jag vet inte. Det händer så fort, alltså. Det är som en svart bild, jag vet. Kärnfrågan i rättegången blir om Mijailovic var så psykiskt sjuk eller så påverkad av medicinering att han inte kunde ansvara för sina handlingar den här onsdags eftermiddagen i september. Men det kunde han. Det slås fast först av en rättspsykiatrisk utredning och sen av tingsrätten. Och advokat Peter Altins försvarslinje misslyckas fullständigt. Rätten går helt på åklagarens linje. Tingsrättens dom. Livstidsfängelse för mord. Men en fråga saknar fortfarande ett svar. Motivet. Jag såg henne och då kom rösterna. De sa att jag skulle angripa henne, så jag kunde inte stå emot rösterna och då gick jag fram. Den här rösten, Mihailo, ja. Vad är det för en röst? Men rösterna, de sa att jag skulle gå fram och angripa henne. Vilket språk talar den här rösten till? Telepariska. Och vad säger den? Den säger angrip henne, säger. Vem är du ska angripa, säger rösten? Anna Lind. Nej, jag kunde inte stå emot rösterna, de var så starka, så. Men det kunde ha varit någon annan. Det kunde? En Anna Lind. Jag har ingenting personligt emot Anna Lind. Det var en jättefin. Månader efter mordet upptäcker SvD-fotografen Björn Larsson Ask att han fångat Mijailovic i kameran på Folkpartiets valmöte i EMU-kampanjen dagen före dådet. Här är Anna Linds sista framträdande på Medborgarplatsen i Stockholm samma dag. Kan han finnas någonstans här i publikhavet? Har han ett politiskt intresse han förnekar? Spaningsledningen finner inga belägg för att Mijailovic haft politiska kontakter som kan ha inspirerat eller utlöst mordet. Men heller inget som direkt motsäger det. Spanarna är också säkra på att dådet inte kan ha planerats i förväg, utom möjligen under de 15 minuterna närmast före angreppet. Han har inte haft en aning om att Anna Lind skulle besöka NK, för det var ingen annan som visste. Utan det är slumpen att han har stött på henne på NK helt enkelt, det är jag övertygad om. Vi vet att hon kanske anlände till NK ungefär samtidigt. Sen så tror ju vi att han har fått syn på henne och sen så har han triggats igång av det här. Och sen har han gått omkring och sen så enligt vår mening så tyder det på när vi kan se honom uppe på plan 2 att han söker efter någon. Och då kan man ju naturligtvis misstänka att han söker efter Anna Lind i det här fallet. Är ett mordfall verkligen löst när man funnit gärningsmannen, men motivet fortfarande är en gåta? Ska motivet bli vad privatspanare ägnar sig åt efter det här ministermordet? Mijailovic själv sitter på svaret. Kommer han att behålla det för sig själv eller dela med sig?